inte. På söndag i kanal 5. Han är för jävla ställe att ställa ett ställ på. Ställ på ett annat jävla ställe istället. Nog för att det går magsjuka här på dagis. Det är kanske lite överdrivet med dräkten. Jaha, ska du göra helgen då? Nej, jag vet inte. Och då, vad ska du göra helgen? Missa inte Kanal 5:s nya humorprogram Äntligen helg. Söndag klockan 9 i kanal 5.